Hej allihopa och välkomna till ett nytt avsnitt i Johans Pokémon Go. Och precis när jag laddade upp den här förra uppdateringsvideon om 7-day streak så gick jag in sen och kollade lite uppdateringar om det kommit någon nyhet. Och då hade du gjort det, då hade det kommit ytterligare en ny uppdatering. Jag vet inte om man ska säga om det är en uppdatering eller inte. Man kommer antingen behöva uppdatera för den här uppdateringen eller för den 7-day streak. För att det här är nämligen ett event. Ett nytt event kommer. Och det är faktiskt för att det är världsvattendagen idag. Ni kommer ihåg förut att jag pratade om St. Patrick's Day. Och det blev ju aldrig något. Det blev ju aldrig något event, eller hur? Så det blev ingenting. Eventuellt att någon har pratat om att det spånade lite mera rara Pokémon. Men det var inget som är bekräftat. Men vattenevent är det. Det är världens vattendag idag. Och det handlar det över hela världen då. Det handlar liksom att man ska bidra till att alla ska få vatten. Och man kan skänka pengar till många liksom föreningar och välgörenheter. Som kan ge så liksom alla i världen får vatten. Det är faktiskt ingen självklarhet. Vi i Sverige har ju väldigt tur att vi har liksom vatten, inte ens behöver tänka på det. Men idag har det här kommit. Jag har översatt den här till svenska. Gör en splash-tränare. Och det vill syfta lite på Magikarps attack. Så det är ett vattenevent då. Och det är, jag läser det här så får ni hänga med. För de har formulerat sig väldigt bra. Så är det utbildare. Jag vet inte om det är då vi tränare. Jo, det är vi tränare, men de översätter det till utbildare. Så här. Gör dig redo att göra några vågor i Pokémon Go. Det finns en global vattenfestival som pågår. Och Magikarp, Squirtle, Totodile och vänner ser fram emot att fira med dig. Från och med idag på ett PDT, det är specific time. Och om man översätter till svenska så blir det idag 21.00. Och jag spelar in den här videon 20.07 spelas den in. Så det är mycket möjligt när den här videon släpps så har eventet redan börjat. Och det är då en onsdag som det börjar, alltså idag. Kommer det att vara mer benägna, alltså vi kommer troligtvis mer stöta på Magikarp, Squirtle, Totodile och deras evolutioner runt om i världen. Så det är alltså då Totodile, Croconaw och Frelgator, det är Magikarp, det är Gyarados. Det är Gyarados, helt sjukt. Squirtle, Wartortle, Blastoise, nah. Men Gyarados, Frelgator, jättenice. Runt om i världen. Dessutom när du utforskar områden där vattentyps Pokémon visas oftare. Alltså en sjö, flod, vatten. Ja, ni förstår. Har du större chans att stöta på flera av vattentyps Pokémon som upptäcktes ursprungligen i Johto-regionen. Och det är alltså generation 2. Så när du befinner dig i vattenområden, kanske går förbi en så här sjö, promenad. Då kommer du spåna oftare med generation 2 Pokémon. Just under det här eventet. Och titta här. Du kan även stöta på en Lapras. Det här är en egentlig sida. De säger det att man även kan stöta på en Lapras. Så det borde innebära att Lapras är ju vattenis. Så det betyder kanske att du kan spåna lite is-Pokémon också. Så det är helt sjukt. Fast förstår ni en Lapras, Gyarados, Frelgator. Helt sjukt. Jag är glad att Niantic stödjer så här vattenvärldsdagen. Jättetrevligt. Dessutom med början senare idag så kommer det komma ett nytt items i garderoben som man antagligen då kan köpa. Och det är Magikarp hatt. Det är en Magikarp hatt. Typ en hatt med Magikarp. Jag bryr mig som sagt inte så mycket om det, men ni som är intresserade av det i alla fall, det är grymt kul för er. Magikarp hat kan man köpa. Förhoppningsvis är den gratis, men ja, troligtvis inte. Blöda ner lite. Och Pokémon Vattenfestival är då en tidbegränsad festival. Som sagt, ett event. Slutar den 29 mars. Okej, okay. Vilken dag är det? 29 mars. Tänk efter. Det är en onsdag. Vad sa ni onsdag, eller? Sa ni onsdag? Det är en onsdag. Så kom ut och gå och fånga vissa vattentyp Pokémon. Vissa vattentyp Pokémon. Där markerar de ju lite att troligtvis inte alla, men bland annat alltså garanterat Magikarp, Squirtle, Totodile,
Och deras evolves, och så nämner de ju Lapras. Så ja, det är grymt. Ja, så det börjar idag klockan 21.00 och håller på till 29 mars. Och slutar 21.00. Så idag 21.00 till nästa onsdag 21.00 håller det på. Så det är bara att gå ut och köra, alltså det är helt sjukt. Sen vill jag få in Shiny. Det var en som pratade om det. Att Shiny troligtvis kan komma i det här eventet då. För att Magikarp, Gyarados, de... Eller vi kan säga så här. Shiny Pokémon i vanliga Pokémon-spelen presenterades i generation 2. Och då var det då den liksom specifika då en röd Gyarados. Ni har sett bilder från mig förut. Och Magikarp är lite guldig. Så det är många som tror att nu kan eventuellt Shiny komma. Och det är lite hinter från Niantic också att Shiny kan faktiskt komma. Så det är grymt kul om det här eventet. Tyck till i kommentarsfältet vad ni tycker och tänker alltså. Men jag tror Shiny faktiskt kan komma. Ja, det var det om eventet. Sen när ni får den här uppdateringen, jag kollade nu, jag har inte fått den än. Men då kommer layouten ändras, alltså designen, hur spelet ser ut. Lite så här, jag är level 34, då står det på ett sätt, hur gubben är, hur det står. De kommer ändra lite grejer. Jag kan inte visa er eftersom jag inte har fått uppdateringen. Så när jag får upp den uppdateringen så kommer jag visa er, för det är lite liksom hur de har ändrat och sådär. Sen, de har... Kasten kommer ändras, någonting, någon liten information har vi fått om det. De har redan ändrat kasten en gång, men de kommer, det var någon grand cast, alltså något nytt kastsätt, vi får se. Och sen namn, inte, de kommer inte kunna bli bannade, men namn som är liksom stötande, alltså typ så här. Ja, ni förstår ju namn som kanske inte är så bra att heta på Pokémon Go. Jag heter ju Johan Anér, som jag heter i verkliga livet, och det är ju självklart att jag får göra det. Men jag har ju sett många som heter ganska opassande grejer om man säger så. Och vi har fått information att de kommer tas bort, inte alltså spelaren. Själva namnet kommer nog få bytas ut. Och där har vi en tanke om att det är PvP som kommer in. För PvP är då alltså spelare som mot spelare. Och det innebär ju att då kommer man se namn frekvent, man kommer se vem man möter, och då vill man inte se att det står liksom, vad heter den personen? Så bara... Och så står det något jättekonstigt namn. Så de... Det var en som hade den idén, och jag köper den, att det kan faktiskt ske. Så det skulle vara jättenice om vi får PvP, för då vill de ha liksom, det ska inte vara några konstiga namn, det ska vara fina namn eller vad man liksom, ja, hur man ska säga. Det var det om det. Jag har en liten lista här, för jag försöker få med allting. Sen vill jag bara snabbt, boom. Det där var då Niantics sida. Nu vill jag bara gå till Go Sverige, en liten snabbis. De har skrivit ut alla tänkbara Pokémon som kan spåna under eventet. Och det är då Squirtle, Wurtle, Bastoise, det vet vi garanterat. Sen det vi inte vet är då Psyduck, Golduck, Poliwag, Poliwhirl. Jag vet inte varför de inte har med Poliwrath. Seal, Shellder, Krabby, Kingler, Horsea, Seadra, Goldeen, Seeking, Staryu. Nu kommer vi till Magikarp, det vet vi garanterat, det har de ju sagt. Och då Gyarados. Vaporeon, skulle vara riktigt kul. Totodile vet vi, Croconaw och Frelegator vet vi garanterat. Sen har de lagt in Politoed, ni vet Poliwhirl, King's Rock till Politoed. Så de har bara skrivit den, men troligtvis inte, den kommer nog inte komma. Remoraid och Octillery. Och de vet vi som sagt inte. Då har jag nog fått med det mesta. Jag är alltid så orolig om jag inte fått med allting, för det är liksom, då behöver jag klippa in det eller så får jag skriva det någon annanstans. Men denna informationen i alla fall var från Go Sverige, och jag kommer lägga en länk till deras sida, för de har grymt bra fakta. Och sen lägger jag även en länk såklart om den här sidan, Niantics sida. Eventet, vad tycker ni? Skriv i kommentaren, ge gärna videon en like om ni tycker om eventet. För det är alltid kul att se att ni liksom gillar det jag lägger ut, och blir jag mer taggad på att lägga ut videos här. Så Vattenfestival-eventet. Det börjar om, ja, inte, mindre än en timme, mindre än 50 minuter. 46 minuter börjar de, så det är... Och antagligen när jag lägger ut det här så har det ju börjat. Men då sover nog de flesta. Det var...
Det var det om det. Jag är sjukt på det här eventet. Jag ska inte ut och spela ikväll, men imorgon kanske. Eller imorgon kommer jag spela. För då är det ju hela dagen. Så då kommer jag ha tid att spela. Och ja, det blev väldigt långt här avsnittet. Jag ber om ursäkt för det. Men jag tycker det var väldigt viktigt att prata om allting. Och det, jag tycker det är väldigt kul. Så jag lämnar er här så kan ni trycka på något nytt avsnitt. Och om ni inte prenumererar kan ni trycka på min prenumereringslogga som kommer upp här på sidan. Så ha en fortsatt trevlig kväll då säger vi. Och så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!